At the end of the world, end of the world. At the end of the world, end of the world. At the end of the world, end of the world. At the end of the world, end of the world. Hej och välkomna till det 38:e avsnittet av 90 mer prat. Det var väldigt länge sedan vi sågs. Jag ber lite om ursäkt för det. Det var mer jobb än tid. Nu ser situationen lite annorlunda ut, vilket ledde till att jag har lite mer tid nu. Och ja, därför finns det ett nytt avsnitt. Den 1 april, man skulle kunna tro att det är någon aprilskämt, men det är det faktiskt inte. Det finns massvis med saker jag har gjort. Det finns massvis av de saker som jag har gett bort. Så det finns inte alla av dem kvar att visa. Men i detta fallet kommer jag alltid få upp en bild här. Så att ni åtminstone kan se någonting av detta. Jag börjar med, jag försöker blanda lite de saker som jag fortfarande har, de saker som jag ger bort, så att det inte blir hela tiden prat och bilder och sen plötsligt att det är någonting. Nu tänkte jag, jag börjar med det som jag har på mig. Det är ett finished object, såklart, annars hade jag inte haft på mig den. Och som ni kanske minns har ni sett den lite annorlunda redan i förra avsnittet. Då var den nämligen blå. Jag har stickat den här tröjan två gånger. En gång för min fästman som har burit den redan i sin blå version. Och jag stickade den för mig också i röd. Det som var roligt är att jag egentligen tänkte efter jag hade stickat den för honom att jag aldrig kommer sticka den här tröjan igen, för att jag är inte den person som tycker om att katten. Jag ber om ursäkt för ljudet. Han kommer nog inte sluta med det, särskilt eftersom jag sitter här. I alla fall, den här tror jag ni hört andra gången. Även om jag tänkte att jag aldrig skulle göra om den igen. Varför jag tänkte att jag aldrig skulle göra om det? För att jag är inte den person som sticker nerifrån och upp. Jag tycker inte om det. Verkligen inte. Särskilt eftersom jag gärna provar mina tröjor. Särskilt i längden innan jag slutar sticka. Så det händer ganska ofta att jag ibland lägger till en centimeter vid modden där. Så att den blir lite längre. Eller att jag lägger lite till på armarna. Så att de blir längre. Och det gick ju inte här. Alltså jag minns när jag stickade den för min fästman. Då var det ju. Kan du prova armen igen? Kan du prova armen igen? Kan du prova bålen igen? Jag var så osäker. Till slut, den passar jättebra. Som ni redan vet. Och också min passar jättebra. Jag tror inte att den är för lång. Även om den är ganska lång. Och denna gången lyckades jag tack och lov också att göra den här kallavacken som sitter där nere. Ni ska snart se. Att inte ha den så tajt som den blev tyvärr hos min fästman. Här är underverket. Ni ser att den är verkligen ganska lång. Här har ni den underbara joken. Oket. Och här ser ni den här lite större ringning här. När man tittar väldigt noggrant så ser man att jag var lite förlöst här i de spänntrådarna där bak. Man bättre förlöst det för att det är ett särskilt här uppe. Fördelar, jättevarm.
jättebra för att det har fortfarande minusgrader utanför. Inte så mycket men ändå, och annars hade jag inte kunnat sitta här ute på balkongen. Nackdelar, jättevarm. Alltså det blir ganska snart ganska för varmt för dem. Jag ska nog snart packa in den för sommaren. Men den höll mig jättevarm när vi var i Wien över julen. Och också min fästman då, så det var väldigt, väldigt skönt att vi hade någonting som var varmt. Ja. En sak som jag tror som hade varit bättre hade varit shortbrows där vid ryggen, så att ryggen åker lite upp. Det är en vikt halsringning, så du sticker längre och sen viker du om och syr in den. Jag tycker det är bra eftersom den inte sitter så tajt, men samtidigt behövs jag också vänja mig vid att den står upp lite här och inte sitter så tajt, men jag tycker det är ganska charmigt. Jag stickade det här med många olika stickstorlekar. Ribbing här, alltså ribben är 4,5 mm, kroppen är 6 mm och oket faktiskt med 6,5 mm. Jag märkte det när jag hade stickat den hos min fästman att jag behöver med 3 trådar samtidigt, och ett lite större stickstorlek för att få den vara lös nog och inte spänna alldeles för mycket. Så blev det. Jag är nöjd, men en tredje gång kommer jag säkert inte sticka den. Jag är mycket mer team uppifrån och ner. ja, den var en finished object som jag kan visa i reality. I realiteten. En finished object som jag har gett bort är de Candle Flame Socks. Ni har här en bild, eller faktiskt 2. Jag gav dem iväg som en julklapp till en underbar kompis i Sverige. Och det var väldigt roligt att sticka dem. Jag stickade dem med 2,25 mm på strumpstickor. Pattern är 52 veckor av strumpor, alltså 52 weeks of socks. Ja, inte så mycket mer att säga. Det var roligt att sticka. Det var ganska skönt att sticka igen några strumpor som har en pattern, för att jag brukar sticka, som ni kommer att se, ganska mycket vaniljasocks. Vilket är också jätteskönt och avslappnande, men det var en bra omväxling. Och ja, garnet är ett handfärgat garn från Margrethe som äger Lille Boutique i Wien. Jag fick garnet från min bästa kompis Sissi som hade skickat den till mig. Och jag har nog inte grävt i min stash för att hämta resten, för att den... Jag tror den ligger ganska långt ner. Och om jag hade nu behövt hitta alla rester så hade ni inte sett det här avsnittet idag. Och jag tänkte nej. Ni får nöja er med bilden och ja. Jag har fortfarande väldigt mycket garn kvar, så det blir i alla fall ett till par strumpor för mig. Nästa sak som jag vill prata om har jag också gett bort. Det är nämligen en hatt till en kompis från mig. Jag har stickat den här Brioche Kitty Hat, och ni ser här en bild från mig med hatten. Så att jag har en projektbild. Och ja... den blev lite kortare än den egentligen skulle vara, men jag stickade den med restgarn. Och jag ville inte ha en tredje färg. Ni ser ju på bilden att det är redan 2 färger. Framförallt inte för 1 cm, och för henne passade den bra. Också mohair var en rest från en projekt som jag har stickat, och det var jätteskönt att få bruka rester. Och jag tycker de... Det, nej, ännu mer mörkgrön, smaragdgrön brioche, mohair passade jättebra till de 2 färgerna som jag hade. Det ena var från Dyna Style, ett restgarn som jag hade, som är en österrikisk handfärg. Från, alltså egentligen är han tysk som bor i Österrike. Och
Det andra garnet var från fru Valborg. Det var Wonderland-färgen från hennes Squishy Merino Decay. Och Filcolana var Midnight, det här mohair-färgen. Ni är som vanligt alla shownotes där nere i fältet, alltså i ovanför kommentarsfältet, i infofältet. och där hittar ni alla shownotes och ni hittar dem också på Ravelry i min Ravelry-grupp. Det är en 99 bra podcast och en Ravelry-grupp, det är ganska tyst där, men jag försöker ändra det från över. För att det måste verkligen bli dags att jag lägger lite mer insats här i community omkring den här podcasten. Även den är liten, den är dock en community. ja, på Instagram hittar ni mig som Knittingabroad och på Ravelry som Knittabroad. Lite inslag, jag hade totalt glömt att se det på början. ja, det var två saker som jag redan gett bort. Och nu börjar vi med en rad av strumpor som jag har stickat färdig. Det här är hälften, alltså det här, är ett par av tre stycken som jag har stickat. Det här är mina. Det är ett självmönstrande garn från Färna Wolle, Mally Socks, och det är den 24/12/2021. Det är en Christmas edition och jag får den varje år från min bästa kompis Sissi som skickar den till mig. Och detta året blir det också Christmas Socks för mig, för min festman och också för ett barn från vänner till oss, som hon fick det till födelsedagspresent. De barnstrumpor har jag varken ett kort eller minns jag med vilken stickstorlek jag stickade den av, hur många maskor. Jag stickade dem i ett litet, ganska snabbt projekt och sen glömde jag skriva upp allt och sen gav jag bort dem och sen, ja, just det. Då var det någonting med bilder och sånt och kort och allt. Men de ser ju alla likadana ut. Jag tar in hit en bild där mina och de från min festman sitter bredvid varandra. Han har haft sina på sig den här veckan. Så därför kan jag visa dem just nu. Men ja, vanliga vanilla socks med, vad heter det nu? Boomerang här. Och ja, inget särskilt. Men jag tycker väldigt mycket om hur den här garnet mönstrar själv. Och blå tyckte jag var väldigt skönt för vinter denna gången. Inte den vanliga röd, grön, sånt. Jätteskönt. Det var då. Också ganska många gånger har jag haft dem på redan, så därför har de också redan börjat ändra lite färg här nere där man går på dem. Men annars, ja, jag har ju hela tiden stickade strumpor på, så även på sommaren. Jag har andra, men jag bär dem inte. Ja, det är de i alla fall. Inte särskilt mycket. Så. Otroligt! Vi har kommit till andra sidan av mina show notes. Värd en klump te. Det är jättekallt här på balkongen. Japp. Något mer som jag har stickat. Igen, någonting som jag kan visa. En hatt. Jag frös. Så sticker jag en hatt. Det är inget mer med det. Det var garn jag hade hemma och jag tänkte, alltså, jag har underbara mössor som jag själv har stickat och en underbar mössa, två underbara mössor som min bästa kompis Cissi har stickat. Jag tror nu kommer hon antagligen fundera om hon dock ska hämta något som hon alltid, ja, hon har sagt någon gång hon behöver spela ett drickspel när hon hör sitt namn på min podcast. i alla fall. Det är så att
jag har underbara hatten. Men problemet var att eftersom jag har burit dem så mycket har de blivit lite löst här vid öronen. Och det var ganska blåsigt under vintern och det var jättekallt. Och då tänkte jag att jag sitter någon gång någon kväll och sticker bara en till hatt som är lite tajtare än jag brukar vilja ha. Och den har jag nu också haft på sedan vintern, så det har också blivit lite lös igen. Men ja, här är den. En vanlig hatt med ett mönster som jag hittat på nätet någon gång från thesprucecrafts.com. En basic knit hat in stockinette stitch. Och garnen är från Sandnes garn alpaka ull i 7572 petroleum. Stickstorlek har jag glömt skriva upp. Ja, det var igen en sån projekt. Jag stickade, gör den färdig, använder den och sen kommer jag på just det, jag har inte skrivit upp den i Ravelry. Det har blivit lite sånt. Ja, alltså det här är den. En vanligt stockinett hatt här. Med mudd och en vanligt inte särskilt intressant varm för att alpaka och ja, färgen hade jag hemma, alltså jag hade nog valt kanske någonting som är mer blått för att min jacka är jätte ljusblått, men jag fryser. Varm är viktigt. 2 färdiga projekt finns till. Det ena har jag igen gett bort. Och det andra har jag här. Så vi börjar med den som jag har gett bort. Jag har stickat en tröja för min mamma. Det blev Vinet Boxy från Rocky Locatelli. Och som ni vet har jag redan stickat en för min systerdotter, en för mig själv och nu också en för min mamma. Jag har inte ens resten till det här garnet för att jag hade lite under 50 gram över, så fick hon dem så alltså att hon kanske kan sticka några strumpor med någon annan färg som mudd eller någonting sånt. Det var ganska roligt men också lite garnet som ni kan se på bilden är självrandig. Och de som redan har stickat den här boxen vet att man börjar med ryggen. Sen sticker man höger framdelen, sen sticker man vänster framdelen. Och sen tar man allt ihop till V-ringningen stängs. Och sen sticker man i rund. Och att ha de färgerna så att ryggen och de framdelarna gör åtminstone böja med samma röd och sen gå ungefär likadant på höger och på vänster sidan. Alltså jag hade ju 3 garnnystan här. Jag behövde vickla av ungefär en så stor boll från en nysten så att jag fick samma böjan så att jag kunde sticka de 2 framsidor nästan likadana. Och man ser en mini så, alltså framme ser man inte någonting, att någonting verkar fel. På ryggen ser man en mini rad som är mörkt för att den var den sista raden från ryggen, men sen när jag tog ihop dem då var ju garnnystan precis på en annan färg och man hade sett det i alla fall. Jag hade inte kunnat sticka den, alltså då hade man sett det framme och så valde jag att så att säga att man hade den här mini-ojämntheten på bak, alltså på ryggen och inte framme. Jag tycker jag gjorde ett jättebra jobb med att försöka få det så lik som möjligt. Också på armarna lyckades jag eftersom 2 garnnystan var också slut på samma ställe.
Jag tycker jag gjorde ett jättebra jobb. Men det var lite klurigt att få ut det så att det inte är en röd arm och en svart arm. Så. Det var lurigt, men det gick. Det funkade. Mamma tycker väldigt mycket om den. Den passar henne också, vilket är jättebra. Ja. Men jag tror det blir nog en ganska lång paus med boxis nu för att... Ja, alltså... Runt är roligt, men när du sticker runt och gör inga framsteg för att den är så bred och sen har du gjort så mycket inom... Ja. Nej. sist men inte minst, den färdiga projektet som blev färdig i tisdags. Det är en mystery knitalong. En mystery knitalong från Lyrical Knits, Marianne Orella heter hon. Och hon har, förra året har jag stickat från henne The Nights Who Say Knit. Och detta året var det As You Wish hette mystery knitalongen. Och den hörde till filmen The Princess Bride. Jag tittade på filmen var jätteroligt. Och så som förra året var det också jätteroligt att sticka den här sjalen. Stola. Jag skulle säga det, en stola. Jag stickar. Det var jätteskönt för att jag skrev ett mail till Limo Design och bad henne. Du, där har du färgschema som finns från det här missmyndighet i lången. Kan du vara så snäll och sammanställa mig en kit? Så fick jag flera förslag och så valde jag den. Ni ser den numrerad här i bilden. Färg 1, färg 2, färg 3, färg 4. Och sen stickade jag det här mönstret. Det var jätteroligt att sticka mönstret för att hon gör ett jättebra jobb att göra det passande till filmen och hon fångar verkligen de olika scenerna jättebra när hon skriver. Petten. Ifall någon av er inte vill se den så ska ni hoppa fram till min första work in progress. Jag skriver hit nu till vilken timestamp ni måste hoppa fram. Men jag visar det nu. För stor för kameran. Jag kommer strax närmare. Man börjar det här. Och man stickar alltid tre. Alltså man börjar med det här triangeln. Och sen stickar man här. Sen ihop. Sen här. Sen över hela. Alltså det gick så löpande. Så, nu ser man allt. De olika mönster... Tycker jag var väldigt roliga. Jag minns nu inte var första klon slutade och andra började. Det var 5 stycken. Och här har ni hela halen. Det var jätteroligt. Särskilt eftersom det var asymmetriskt. Och det var roligt att göra. Och jag tyckte väldigt mycket om hur hon fick det sluta. Det ser ni strax här. Så. Den sista som du stickade över hela var den här blågröna. Och sen började du med den sidan. Och sen började du med den sidan. Och sen plötsligen hade du en rektangel i handen. Även om du stickade egentligen så upp till en triangel. Vilket jag tyckte var jättekul att, alltså konstruktionen att göra. Ja, den är hela sjalen. Vad var det? Jag kom upp till 47 cm bredd och 1,85 m tror jag var den lång. Och ja.
Jag bär inte såna sjaler. De flesta bär dem ju så. Jag gör det inte. Det är inte min stil av att bära en sjal. Och för så här är det för sak för mig. Det tycker jag inte om. Särskilt när det hänger så mycket. Jag är med en triangelsjal. Så den kommer nog hitta ett annat hem snart. Jag vet bara inte vilken hem. Men jag kommer hitta någon. Jag var väldigt glad att sticka någonting i färgerna som är out of min comfort zone. Och jag var väldigt glad att jag fick det här kittet. Alltså jag betalade såklart själv för den, men att hon gjorde sig besväret och sammanställde det här kittet för mig. Lillemor från Nimo Design, för att ja, utan henne hade jag nog inte valt de här färgerna. Och det var jätteskönt. Jag kan alltid rekommendera Mary Annarellas Mystery Knit Alongs för att de är jätteroliga. Och du behöver inte någon cable needle, du har aldrig två färgerna samtidigt. Vilket gör att den inte heller är så svårt. Ibland är det lite fiddlig för att du måste så att säga, du måste hoppa lite över din skugga för att tappa en maska så att du sen får upp den igen. Men annars tycker jag att det var jätteroligt. Och nu ska vi fortsätta med mina works in progress. Jag har 4 works in progress som jag gärna vill visa er. Och jag börjar med den som ligger längst. Jag har börjat sticka den på, nej, ingen aning. Pattern är Brightness and Contrast från Ann Blaney. Och jag har namngett den Blackness and Contrast på Ravelry. För att jag använder en satt från Aveta Classic. Den 102, ja, 102, det är en vanligt svart. Och sen det här från Rorschbarts & Wollmeise heter Harmonista 67. Ja, 67 Harmonista. Garnet, alltså pattern är gjort för en garn med någon kalla element. Alltså antingen med någon som är plan pooling eller med något garn som har en, alltså, flera såna color points. Sist såg ni det här vid markören. Och det har inte, alltså, hänt så mycket spännande sedan sist, men det har hänt ganska mycket framsteg sedan sist, nämligen väldigt mycket så att säga slätstickning. Den har blivit nu för lång för stickorna. Men så är triangeln ännu längre. Och här uppe har jag nu börjat med stjärnmönstret. Det är här uppe. Det är såna. Jag hade egentligen sagt blommor och inte stjärnor, men ja. Det spelar ingen roll, det heter stjärnmönstret i mönstret. Nu sticker man bara med den självmönstrade garnen. Varför är det fortfarande är så mycket kvar? Rorschbarts & Wollmeise deras här var det 150 gram och inte bara 100. Så det saknas redan mer än 50. Jag tror 70 gram saknas redan. Någonting sånt. Roligt att sticka. Men för mig ganska ansträngande just nu på det här stjärnmönstret, för att du sticker, hur var det nu? Pearl 3 into 3.
Och det är jättejobbigt att få sen den här, alltså den här ansträngande att få garnet sen ner från sticken, alltså du pöl en och sen ett, hur var det, ett omslag och sen pöl du igen och sen på den sista när du tar av den. Du måste samtidigt göra det i tre pöl. Alltså du har platt, du måste ta din sticka i tre samtidigt. Och sen gör du pöl tre, inte tre. Och sen, alltså det är för mig ganska ansträngande att sticka. Vilket leder till att jag inte kan sticka så många varv efteråt. För att jag gör lite, alltså inte riktigt kramp i händerna. Men för mig är det ansträngande. Jag skulle inte säga att jag stickar så tajt, men jag stickar tydligen inte så löst heller att det är enkelt att sticka. Men ja, alltså det är ändå roligt, så är det inte, men det är ansträngande, så därför stickar jag inte så många varv på en gång. Därför har det inte blivit så mycket till. Ja, men jag finns inte så mycket att säga för att man ser inte så mycket än från den här skärmen, så det andra är bara slätstickning. Men jag ville visa att det finns framsteg här. Det är det. Sen är två saker som, tre saker som ni inte har sett än. Det ena, eller har ni sett den? Möjligt. Finns den markör? Nej, finns inte. Alltså, vilken är framsidan där? Den här sjalen heter Marvelous från Leslie and Robinson. Heter Marvelous. Och jag stickar den i en i tre olika färger. I silk, merino silk från Kraftstoff. Som är en österrikisk österrikisk handfärg. Och jag tycker väldigt mycket om hennes färgerna, särskilt den där Prisma. Och här har ni de tre. Scarabeus, Deep Purple och Dark Prisma. Första färgen, andra färgen, tredje färgen. Och ni ska snart se hur man får ihop dem. Man börjar sjalen med en sån spetsmönster. Och spetsmönster. Och sen gör man en tvåfärgad brioche. Tvåfärgad patent. Med färg 1 och färg 2. Och sen fortsätter det här spetsmönster i färg 2. Sen blir det patent i färg 2 och färg 3. Och sen blir det spetsmönster i färg 3. Och sen blir det kanten i brioche med färg 3 och färg 1. Spetsmönstret var inte särskilt spännande. Det är så diamonds kallas de för. Men jag behöver alltid många, mycket mer markörer än kanske den vanliga människan behöver. Men jag behöver många. Och här har ni det här patentmönstret som vandrar till mitten och sen speglas den, skulle jag säga. Det ser man nog bäst sen när den är blockad. Då har ni båda färgerna ihop. Jag valde med flit färgerna som passar bra ihop. Och den här mönstret är också stickat i någon slags fade, alltså designat i någon slags fade, vilket jag tycker gör det väldigt skönt och det passar jättebra ihop. Men just nu vill jag inte tänka så mycket, alltså nej, ni kommer snart se. Det blev lite liknande på sistone. Men i alla fall, den är den. Den bor i en projektväska som jag fick från City till i julklapp.
Rainbow Star Wars tyckte jag jättemycket om. Ja, och nu den icke-tänkande projekt och den tänkprojekt. Icke-tänkprojekt, strumpor! Jag har äntligen börjat gå till stickklubben Göteborg igen, vilket ledde till att jag behöver någonting med mig som jag kan prata med när jag stickar. Och det blir... de Rose City Rollers. Jag har redan stickat dem 2 gånger med restgarn. Och här är de igen. Det är garnet från min... här är det. Från min zweig pullover från Mandosana, speckle nummer 3. Och jag börjar bli lite osäker om de inte blev för stor. För att sist stickade jag den minsta storleken med 2,5. Men eftersom jag stickar nu med 2,25 tänkte jag, ja men då tar jag den större storleken. Men de verkar lite större än de jag redan har, så jag måste nog se till om de har blivit för stora, för att då måste jag repa ut dem igen och börja om. För att alltså de korta strumpor, de har jag jättegärna i mina sneakers. Och om de är alldeles för stor, då inte roligt. Och dessutom räcker det inte med garnet om de är för stora. Och jag vet inte riktigt. Jag har inte kollat än hur mycket garn som redan har gått i dem. Så vi ska se. Kanske jag måste repa upp allt, men det gör inget. Och ja, det är de. Inte så mycket spännande, men ändå. Strumpor. Icke-tänk strumpor. Tycker om sånt. Så. Och det sista. Någonting som jag har börjat med i onsdags. I förrgår. Och Sissi har stickat den. Och sen någon på stickklubben i Göteborg började sticka den. Och eftersom jag hade ett work in progress som jag hade velat repa sedan länge, för att jag tycker om garnet och det blev inget, så blir det nu det. Jag har lagt upp det igår på Instagram, så kanske några av er har redan sett garnet här. Är en underbar manus till Uruguay, Alegria, i färgen Zaino, eller Zaino, jag vet inte hur man uttalar det. Och det var en sjal från Olga Chesinitz som var jätteroligt och jättekul, men inte för mig. Nej, det stämmer inte, jag tyckte också det var jättekul och jätteroligt, men det blev alltid så en liten bit och sen låg den ett år, och sen blev det en liten bit och sen låg den ett år. Och det är ingen stickning jag kan göra någonting medan dess. Jag kan inte lyssna på ljudbok, jag kan inte titta på tv, jag kan inte prata med folk. Och det blir inte roligt. Så därför bestämde jag mig nu äntligen efter snart tre år. Jag började med den i Edinburgh 2019. bestämde mig att rita ut det. Och nu blev det, och då har jag gjort redan mycket framsteg när man tänker på att jag började i föregår. Cloudesley från Isabel Kramer blir den. Ja. Så. Jag har märkt garn, man ser inte så mycket, men det är den här ryggpanelen som finns, och jag har precis börjat med de shoulder caps increases. Det är contiguous-metoden, och jag tror det är den första som jag stickar med den här metoden. Och ja, vi ska se. Jag vet inte om jag tycker så mycket om att sticka den. För att jag måste koncentrera mig väldigt mycket. Men det gör inget.
Det blir säkert jättesnyggt. Jag är redan väldigt överväldigad hur fina detaljer hon har i sitt mönster. Så egentligen är jag jätteglad. Och jag tycker väldigt, väldigt mycket om hur den ser ut. Men jag måste titta hela tiden jättenoggrann i mönstret. Och jag hoppas att efter jag har slutat med alla de increases, hoppas jag att det blir lite mer, alltså lite mindre koncentration på att sticka. Om det är bara till hit så att säga, så är det helt okej. Då är det jättebra mått för mig just nu som jag kan lägga på energiet på ett mönster. Men om det det borde nog inte fortsätta så, för att det är ju bara, kroppen är ju bara slätstickad med den här upppanelen. Så jag tror det blir nog jättebra. Jag tror nog det är nog jag just nu med min koncentration som är lite, har lite problem med, för att egentligen borde jag redan kunna utan till vad man gör om increases, för att jag vet egentligen vad man gör om increases. Men jag måste ändå varje gång dubbelkolla. Men jag tycker väldigt mycket om hur den ser ut. Alltså den här contiguous-metoden är jättesnygg, tycker jag, hur den fungerar. Och särskilt i det här mönstret, var du har de stitches som gör såna kanter, alltså jätteroligt och jättebra. Som sagt, för mig just nu lite för mycket koncentration, men det gör inget, för att jag vill verkligen sticka den här, så då sitter jag och koncentrerar mig väldigt, väldigt mycket. Och sen ska vi se. Just nu min favoritstickning, även om det är så mycket koncentration. Men så snart jag inte vill koncentrera mig längre, stå på. Perfekt balans, eller? Nu var det verkligen allt. Jag hoppas att jag inte har uttråkat er för mycket med det här långa avsnittet. Att ni hade roligt och att ni hade bra överhuvudtaget. Förhoppningsvis kommer vi ses lite oftare nu i framtiden. Och jag önskar en underbar dag, en underbar vecka och ett underbart liv till vi ses nästa gång. Ha det så bra. Hej då! I'll be gone for now, but you can still hear the sound of my voice.